Välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Idag så står jag med ingen mindre än Christian Kwaku. Min barndomsvän, min broder. Idag så, ni ser vad vi ska göra idag. Det är en fotbollschallenge, okej? Okay? Jag tänker att jag har läst mycket i kommentarerna och så. Ni har skrivit hela tiden fotboll, fotboll, fotboll. Men jag har aldrig haft någon riktigt så här bra idé vad jag ska göra med en fotbollschallenge. Men Christian är på besök nu i Stockholm, så vi ska köra tre challenges idag där vi utmanar varandra. Så utgår vi därifrån. Vi börjar med en crossbar challenge där jag utmanar Christian på att närmast ribban, eller den som träffar ribban helt enkelt. Så vi kör först en till tre, eller? Det gör vi. Först en till tre kör vi, så får vi se vem som vinner. I got this. Är du one take man, eller? Alltså inte för vad som där, men innan vi började filma så sköt jag från halva plan direkt i ribban. Såklart fick vi inte med det, men jag är också en one take man. Jag got this, det är inga problem. Det är först en till tre, det är okej, okay. I got this, det är lugnt. Jag ska vara ärlig, jag skulle inte ens utmana han från början. Han är forward, han gör det här, det är hans jobb. Han spelar fotboll varje dag, så kommer jag hit. Jag inte spela fotboll på ett år. Utmanar jag, alltså. Fortfarande 1-0 till Christian. Number one. Alltså det, vet du, vi kör på 11 manna mål istället, ärligt. Hallå. Alltså 11 man, du vet, jag är gjort för att lägga en på 11 manna mål. Alltså. Inga bortförklaringar. Men matchen är ju över nu, men jag kan få det show, bara för att visa att jag också kan. Krysset, vill bara visa att jag kunde. Första hand. Men bror, jag ville faktiskt köra på 11 manna, på riktigt. Då måste vi ändå fråga dig, Tristan. Har du spelat fotboll? Nu ska du gå in i mig sådär. Okej, Christian vann första utmaningen. Kanske inte jätteotippat, men 3-1, eller vad blev det? Men vi kör en ny där man snuddar så här. Och så ska vi försöka sätta den i målet bara. Den som ger flest mål vinner. Så först en till tre. Okej, jag räknar. En, två, tre, fyra, fem, 14, 15. Räkna så över. Hej, vilken bror! Målvakt! Han fångar, han skopar upp den. 4, 5, 6, 14, 15. Direkt. Akta Sebbe. 2, 3, 4, 13, 14, 15. En, 2, 3, 13, 14, 15. Skjut på en gång. Alltså det var... Det är jobbigt att köra först 1-3, Christian. Gjorde jag det? Okej. Okej, 1-1 i matchen. Okej, jag ska inte ljuga. Christian utklassade mig i ribban. Men
Jag har någonting för balanssinne, jag är grym på det där, så 1-1 i matcher. Okej, vi har 1-1 i matcher, så det är ett sista avgörande för mig och Christian. Vi avslutar med att vi står här på linjen och så preciserar vi bollen, heter det så. Vi preciserar mittlinjen. Den som kommer närmast mittlinjen vinner. Först en till tre. Det är så vi kör. Eller ska vi köra en sudden death, bara första raka? Nej, det beror med tre. Nej, tre. Okej, för vad förlorar den? Blir rövad eller? Christian, vad har du för, vad ska vi köra? Round 3. Vad ska jag säga, alltså. Bro, alltså, hands down, varsågod. Okej, alltså jag ska inte ljuga. Han var lite halvkeff, han låg bara så här 3-4 meter ifrån hela tiden. Jag hade honom, men han lägger in en sexhandsväxel, han blundar, han lägger någon knorr, han gör en Maradona, Ronaldo, Ibrahimovic. Jag vet inte vad han gjorde, men hands down, du vann. Vi måste komma på ett straff, vad ska vi köra? Det är alltså, ett straff får det ju bli. Jag kan ta på mig det. Men, ja. En rövning ändå tråkigt. Vad då göra ont och förlora? Jag kan göra så här. Utan tröja, jag tar av mig. Men, bro, men då där, springer jag. Nej, men då springer jag. Och så får du skjuta. Du har ett skott. Det är som okay, paintball. Right. Jag får springa så här. Men, bro, ett skott. Men du måste springa in i målet. Alltså när du väl är inne, då får inte jag skjuta på dig. Fattar du? Så innan du kommer in i målet. Men bro, du får inte börja skjuta när du står där. Va? Nej. Bro, då kommer träffa mig direkt. Okej, men vi kör ett straff då. Men vad ska vi köra? Jag tycker att vi börjar med att ta av dig tröjan. Och ställer dig bakom mig. Och så ska jag försöka pricka dig. Med ett skott. Okay. Och tar du över mållinjen så är det slut för mig. Jag ska försöka skjuta innan mållinjen. Fair enough, vi kör så. Det är en bra idé. Men vi kör från halva plan. Eller härifrån, härifrån. Ska jag jaga från halva plan? Här. Ej, ej. Bro, okej. My name is Tristan and this is Jackass. Nej, jag skojar. Hej. Jag inte, det här kommer göra fett ont. Det här kommer göra ont på riktigt. Men det är så. Vi kör. Okej, 1, 2, 3. Jag var rädd där att jag skulle få den i bakhuvudet eller ryggen eller någonting, men den här killen, han kan skjuta i 473 km i timmen om han vill. Men han är för god hjärta, det är en snäll kille, han skulle aldrig göra så. Men all right, tack för idag. Jag utmanade min broder Christian. Hands down, han vann det sista där. Det var det som skilde oss åt, eller? Nej, men ärligt, glöm inte att likea, prenumerera och sen så ses vi till nästa video. Ciao.